Jag ska läsa några rader ur en krönika som Aftonbladets hårdrocksskribent skrev, som handlar om något helt annat än hårdrock. Så här skrev Sofia Bergström. Jag ligger i fosterställning på köksgolvet och skakar och gråter om vartannat. En av köksknivarna ligger intill mig, stirrar på mig. Välkommen hit. Tack. För Det här handlar om tvångssyndrom, mm. som är ett ord för många men som har varit ett tre helvete för dig. Ja, precis. Det här är ju när det har gått väldigt långt. Men Jag skulle faktiskt vilja att du backar tillbaka och berättar om hur var var när du växte upp eller när du kom in i tonåren. Ja, man kan väl säga att det hela började när jag gick i högstadiet. Eh, sedan mellanstadiet hade skoltiden varit väldigt tuff. Jag hade väldigt svårt att passa in, eh, hade en önskan, precis som många andra tonåringar att bli populär, ha många kompisar, och det gick inte så bra. Eh, jag var för grabbig för tjejerna, för tjejig för killarna. Jag eh, hittade liksom ingen... hade svårt att hitta vänner, helt enkelt. Eh, och, sen, eh, och jag experimenterade även väldigt mycket med olika klädstilar lyssnade på extrem musik. Och, eh, jag eh, blev liksom väldigt mobbad i perioder och hamnade i utanförskap och isolering. Så skoltiden var väldigt tuff. Och sen eh, Efter sommarlovet i åttan eh, så gjorde jag ett aktivt val att... Eh, nu skiter jag i det här sociala. Jag förstår mig ändå inte på människor. eller mina jämnåriga. Så Nu ser jag till att bli skolans bästa elev mm. och hämnas på mina mobbare genom att bli jätteframgångsrik i framtiden. –Och det var där egentligen... –Startskottet, ja, kan man säga. För du, hur, hur såg det ut då när, när du var som värst? Du planerade något enormt för att uppnå det här. Ja, precis. Jag fick någon fix idé om att jag skulle memorera alla ord i samtliga skolböcker mm. från perm till perm. Och för att kunna göra det så var jag tvungen att planera mitt liv i minsta detalj, minut för minut. Och jag kunde liksom planera när jag skulle borsta tänderna om några veckor. Så jag, hade, jag planerade stort sett varje vaken sekund av mitt liv i huvudet och hade då väldigt detaljerade scheman som jag blev besatt av. Vad hände om du bröt mot schemat? Jag fick panik. Jag fick oftast aggressionsutbrott om min planering inte gick igenom. Och någon familjemedlem. Störde dig Du måste ha blivit isolerad, för du kan inte ha hunnit med mycket annat. Nej, jag hade väl kanske inte något traditionellt tonårsliv med, med fester eller kompisar. Mm. Och när många började skaffa pojk och flickvänner då satt jag i pyjamas i mitt rum och pluggade, pluggade eh, nötte in ord för ord i skolböcker. Jag eh, fick också kontrollbehov över mina tillhörigheter. Så Jag timtals kunde sitta och plocka ur saker i varje låda i mitt rum och lägga tillbaka på millimeter och fick panik om min ordning stördes. Jag släppte inte in någon i mitt rum. förutom en lilla syster. Som kunde störa den här ordningen? Precis, som var har försökt för att nekas inträde i mitt rum. Men du, det här jag nu citerade, för så ja. skrev du en modigt en för du är inte ensam om det. här. Då mår du så dåligt. Så mm. att, vad, den här kniven, vad, vad skulle du ha den till? Eh, det här kontrollbehovet jag hade av att kolla mina prylar i väskan och i mitt rum eh, orsakade väldigt mycket klåda och verk i mina fingrar. Så Till slut kände jag att jag inte kunde leva med den verken i mina fingrar. Så att jag ville bara hugga av mina fingrar. Mm. Eh, och Jag såg ingenting bortom det. utan Jag orkar inte med det här mer. Eh, jag kände att så här ska livet vara. så här eh. och, och det här är ju så att Du lever också i en familj där mm. det här successivt bara, bara accelererar. Väl och ja. Ja. Och ingen riktigt förstår från början. för att Alla vill väl ha någon som har bra betyg om man har ett barn. Mm. Eh, eftersom det bäddar för att man får det lättare kanske, i framtiden. Mm. men du, när, då, då var det till slut var det din mamma som tog dig till Buffa? Ja, precis. Och Aha. Jag fick hjälp väldigt Aha. fort, för de såg att det var väldigt allvarligt. När, när BUP då, eller psykologen, försöker gå in i det här, blir du ännu mer... Du vill ju inte släppa på någonting av din kontroll. förstår Jag Jag var faktiskt rätt så, så öppen när jag kom dit, för jag ville så gärna ha hjälp. För Annars kände jag att jag skulle hamna på kyrkogården. Och, så, illa var jag. Ja, så jag var väldigt öppen för hjälp. Ehm, och Kände en otroligt nedstämdhet och jättemycket ångest över att jag såg att folk glömde runt omkring mig, levde livet medan jag var fast i mitt rum, mm. eh, memorerade mina böcker och jag var livrädd över att jag skulle få ett väge för då kände jag att mitt liv skulle bli förstört. Mm. Eh, och det, det du också hade vad jag förstår det är ångest, eller hur? Jättemycket ångest. Alla. Dels ångest när jag utförde de här ritualerna som inte jag mm. förstod var tvång då. Men sen så fick jag ångest när jag försökte stå emot också. så Jag fick ångest vad jag än vad gjorde. gjorde. Och jag kände mig väldigt isolerad från, fram från samhället. Sov du någonting i uttaget? Sov Jättedåligt. Jag mm. hade jätteont i huvudet, migrän, många matproblem. Och sen fick du faktiskt hjälp. Ja, jag fick, äh, hamnade, eh, jag fick genomgå en utredning. och Relativt fort konstaterades det att jag hade OCD. För så heter det på diagnosspråk. De kanske sa tvångssyndrom. Ja. Jag är att säga, så är det. Mm. Vad fick du för typ av hjälp? Jag fick gå hos två psykologer och genomgå kognitiv beteendeterapi, mm. KBT. Eh, bara ett par veckor efter den här incidenten i, i köket. Och KBT betyder ju att man försöker ändra beteendet i hjärnan. Ah, precis. Eh, var det så att du behövde gå emot de här beteendena hela ah, tiden? Ja, dels, ah, dels fick jag exponeras för situationer som jag tyckte var obehagliga Hur mm. Vad kunde det vara? Till exempel En oplanerad förmiddag. Ah, okay. Och till slut en oplanerad helg, vilket var helt otänkbart för mig. Jag hade planerat varje sekund av mitt liv, mm. eh, varje dag i flera år framöver. Jag hade en ledig timma varje dag när jag tittade på tv. Mm. Och när du gick emot det här, blev, kände du att du överlevde eller det hände jag, inga katastrofer? Jag insåg att jorden inte gick under. Och, och det var du tvungen att upprepa då? Precis, och sen så fick jag successivt lära mig att stå emot mina tankar. som om det kom någon tanke, nu måste jag kolla väskan eller mina... Mm. Eller eller planera. Spisarna, vad det brukar vara en sån eller grej. Ja precis. Jag hade inte så mycket av sånt. Nej. Men då fick jag först lära mig att stå emot några sekunder och sen gradvis ökar vi några mm. minuter, timmar och sen tills jag till slut kunde stå emot helt. Mm. När det kom då en impuls av att nu måste jag göra det här. Hur mår så. du idag? Jag mår jättebra. Är det borta? Kan, jag kan man känna säga så? Jag... Jag mig själv som friskförklarad. Jag vet inte om man kliniskt sett kan vara det. Men jag känner, jag har tendenser till tvång ibland när jag är väldigt stressad. Men nu har jag verktygen att stå emot. Så vi säger, vad är det för situation? Du är stressad. Vad är det som händer då med dig? Då börjar jag planera i jättemycket i mitt liv, i huvudet. Men sen så, försöker så jag st stoppar du själv? Ja, precis. Och försvinner i min egna bubbla. Men så, så stoppar jag. Så att du aldrig hinner komma igång i det här? Precis. Och det är det som är verktygen? Ja. Att du har en vilja som du kan... Precis, att jag kan stå emot rösten mm. i huvudet som jag hade då. Ja, det är ju, du är som sagt inte ensam. Och man kan säga att mm. det är mycket lidande i det här, mycket skam mm. och skuld, men det finns väldigt bra hjälp. Vi